folk säger nog att syns min stil. Ja, men att det är lite preppy, kanske lite seglarstil. Jag kan bli lite trackad när jag har mycket mörkblått och sådär. Och visst har jag en gammal Henry Lloyd-jacka i garderoben. Men du använder den inte? Nej. Men kanske på sommarnattmarsan någon gång. Men är det sån, alltså, vad är Göteborg, vad är typiskt för en Göteborgs stil? Kan man säga det? Finns det något sånt? Ja, men jag tänkte lite på det inför att vi skulle snacka om det här. Liksom, kan man skilja ur göteborgare ur en grupp så där som man ser på stan? Och, alltså jag skulle ändå vilja att man säger att man kan göra det och faktiskt lättare på killar. Det är någonting med frisyren, lite två år sedan, liksom skjortorna, kanske inte alltid de där hippa märken utan lite mer så här klassiska, rejäla. Och så här, vi är goa gubbar, vi bryr oss inte så mycket fast ändå lite. Så, men det skulle jag nog kunna säga att man kan se. Och tjejerna där, om man kan komma på något. Tjejerna är nog inte lika lätt tycker jag. För att Stockholmstjejer och Göteborgstjejer är ganska lika. Kanske det är att Göteborgstjej fortfarande hänger kvar med den lilla märkesväskan sådär. Men om man skulle översätta stilen i någon slags känsla. För ibland kan det vara så att om man kommer från en liten stad, att man kan känna så här visst vemod eller någon annan typ av så här, mer känsla i kläder som man bär med sig från barndomen. Ja, i Göteborg skulle jag väl egentligen säga att den känslan är regn. Förstås. Regn och vind och därmed liksom lite rejält och kläder efter väder. Och man bor i hamnstaden och det sitter ändå i någonstans. Mm. Sen är Göteborg också mycket musikstad och det präglar också modet väldigt mycket. Men det marina modet, det är verkligen finns på riktigt i Göteborg. Ja, hamnstaden i Göteborg sitter i och präglar fortfarande tycker jag modet och stilen och också attityden förstås och det så, går ju ihop. Så du har lite förkärlek för randiga tröjor? Ja, absolut. Det har jag. Jag köper minst 3 varje sommar. Ja. Ja, vad härligt. Vilken är favoriten måste jag fråga då? Ja, det är ständigt nya. Det är därför jag alltid måste köpa fler.